Ja, det tog inte ens en vecka för tingsrätten i Stockholm att komma fram till en dom mot den 21-årige gärningsmannen. Några markanta invändningar mot 21-åringens version av varför han utförde mordet har inte heller rätten, trots flera uppgifter om att det var ett beställningsuppdrag. Istället litade tingsrätten på att 21-åringen talade sanning när han under den välbevakade rättegången i förra veckan höll fast vid sin berättelse. Nämligen att mordet skedde helt på eget initiativ och att det enbart handlade om en smuggeluppgörelse mellan honom och Dragan Joksovic. Det som är tillfredsställande är att tingsrätten har accepterat hans bild av bakgrunden. Och att man har tagit till sig den och säger att det finns ingenting som motsäger att det är en riktig bild av det som ligger bakom. Med bara två veckors marginal klarade sig 21-åringen också från livstidsfängelse eftersom han var 20 år när mordet utfördes och därmed inte kan dömas så. Men tiden i fängelset kommer ändå att bli pressande med tanke på att 21-åringen ständigt hotas av hämnd. Bilbomben i Stockholm i förra veckan visar ju att den undre världen inte skyr några medel att komma åt sina fiender. Ett problem som nu kan bli svårlöst för kriminalvården. Den här typen av hot hör ju inte till vardagen utan är någonting ganska udda. Men självfallet kommer vi att skräddarsy en modell som passar det här speciella behovet.